det igen, nog igen. Visst med vanlig då, bro. Ja, du är upp, nice. Jag får inte köra pengar. Ah. Nu ska jag kolla timeout. Nej, det går bra. Flashbang. Nej, men det är 99! 99. Herregud. Sista är toppen. 1 HP. 1 HP. Jag börjar bli upplagd. Ja, nu får fan en timeout, nu visste jag alla knapparna mina. Alla? Ja, alla. Vad gör då? Vad gör då? Alla är ett jättemån. Det är uppdrag. Long question. Counter terrorists win. Det går fint. Jag har alltid sagt att det går fint, så du ska slå keyboardet.